jag tänker att vi kanske kan inleda med någon form av runda där ni får berätta om vad ni tänkte på under dragningen och också gärna er egna ingång i frågan. Ska vi börja med Lisa? Visst, kolla så att den här är på. Jag tycker att det är en väldigt bra artikelserie som tar upp många av de här olika aspekterna, men om man får vara lite kritisk så kanske... Det är ju meningen. Ja, jag tänkte det. Vi ska inte bara stå och hålla med varandra. Jag saknar väl kanske en lite större bit om ett, läsarna av de här sajterna, alltså konsumenterna. Vilka är de? Vad tycker de själva? Vad har de haft för del i utvecklingen av de här sajterna? Så har de drivit på? Har de hållit tillbaka? Styrs det eller utvecklas de här sajterna ganska oberoende av vad deras publik tycker och tänker? Eller har de liksom en väldigt direkt läsarkontakt? Det tycker jag skulle vara intressant att prata om. Och sen också naturligtvis, därför att vi som alla står här, ja, faktiskt förutom du kanske, är ju ändå journalister. Och de här sajterna ligger ju bakom en stor del av de hot och det hat som vi i journalistkåren får ta emot idag, som leder till att bland annat nästan en tredjedel av den svenska journalistkåren har utövat självcensur av rädsla för att väcka ännu mer hat och hot. Man börjar alltså bli rädd för att skriva om frågor som Sverigedemokraterna och så vidare, för man vet att det här hatet kommer som ett brev på posten. Den är ju otroligt viktig därför att det handlar ju om en så central del av den svenska demokratin. Alltså den svenska journalistikens oberoende och fortlevnad. Och att den ska kunna stå fri från yttre påverkan. Men det kanske vi kan prata mer om idag. Annars är det bara tummen upp. Ja, jag ska också säga att det här är en väldigt, väldigt bra analys tycker jag. Det är den bästa... som är gjord tycker jag om förändringen och förskjutningarna i medielandskapet. Och det som blir tydligt för mig är egentligen skillnaden mellan oberoende liberala medier som kommer ur en liberal tradition som ser journalistik som en metod för att informera medborgarna. I grunden är det som journalistiken är till för, jämfört med en politiserad journalistik som ser journalistiken som en politisk metod egentligen. Det tydliggör det här väldigt, på ett väldigt bra sätt. I den mer brännande frågan har då de liberala medierna som är i bred mening själv företräder, alltså den traditionen, ändrat sig på grund av det här. Då skulle jag säga att det varierar och att det finns absolut spår av det. Och då tror jag att man måste förstå en sak. Om man är publicist som jag så är man väldigt ovan vid i en svensk kontext att bli del av en politisk retorik, för det är det man blir. Man blir införd i en politisk retorik och förstår inte riktigt det, utan man försöker svara på publicisters vis, det vill säga ja, vi kanske skulle ha lyssnat mer, vi kanske skulle ha skrivit mer om Sverigedemokraterna i det läget och vi har förmodligen underrapporterat problemen med invandring i Sverige. Man börjar resonera utifrån något publicistiskt och förstår inte att det man egentligen är del av är en politisk retorik. Det tycker jag, där tycker jag att det finns en naivitet bland de som jag själv företräder, att man inte har förstått det, och det gör den här analysen väldigt bra. Jag kan ta bara en kommentar också på det citatet du tog upp från mig där, som är ostridigt så jag har skrivit det. Som svar på frågan då, är man själv påverkad? I det resonemanget så medger jag att jag är påverkad av det här och försöker föra ett öppet resonemang om det. Och för bara i detalj så var det då, vid IKEA-morden så förde jag ett resonemang i den här texten om att det som pressetiskt tyckte jag var helt relevant att ange här, det var att gärningsmännen kom från ett asylboende. Det låg väldigt tydligt i motivbilden. Men egentligen så fanns det inte enligt pressetiken skäl att också ange att de var eritreaner. Det här drog alla över en kam och sa att har du sagt det ena så säger man väl det andra. Det är en viktig pressetisk skillnad. Jag valde att publicera också att de var eritreaner av det skäl jag angav. Därför att det hade startat den här Aftonbladet mörkar-debatten. Och då ska jag öppet medge att i det läget så dagtingar jag egentligen med pressetiken och vad jag egentligen tror på. Det vill säga, jag är inte konsekvensneutral. Mitt sätt att hantera det var att försöka vara öppen med det för att starta en sån debatt. Men i sak så är den detaljen, den är viktig, men den är inte helt konsekvent. Jag håller med om det. Kristoffer? Nej, men jag håller med om det här är ett otroligt viktigt ämne att börja titta närmare på. Min ingång som forskare är att det vi ser är enorma kunskapsluckor. Och det har ju du också tagit upp i dina texter.
Så vi måste börja få fram fakta som bygger på systematiska och långsiktiga undersökningar. Vi måste hitta bra jämförelsepunkter. Det finns ganska mycket känslor kring det här ämnet. Det finns väldigt mycket åsikter. Debatten blir otroligt hetsig och laddad. Så att det jag tycker ur ett forskningsperspektiv så måste vi hitta sätt att diskutera det här på ett sakligt sätt. Och det är det som är min ingång i det hela. Och där tycker jag att definitioner är viktiga. Jag har ju valt att inte använda begrepp som högerpopulist eller högerextremist. Därför att jag tycker att när man gör det så pekar man ut en viss inriktning. Och då får man hålla sig bara till dem. När jag tittar på det här fenomenet, för jag håller med om att det är ett nytt fenomen som vi ser, som påverkar medielandskapet på ett tydligt sätt. Hur måste vi börja undersöka mycket mer noggrant? Vi har bara konstaterat att det påverkar egentligen idag. Vi vet inte hur det ser ut. Men det är inte bara högerpopulister och högerextremister som berättar den här stora berättelsen. Utan det är ju folk ifrån alla olika ideologiska schakteringar. Så där måste vi också hitta terminologier som möjliggör en nyansering när vi diskuterar de frågorna. Lite kort. Jag kan bara ta på Lisa där, om läsarna. Ja, det är ju en jättespännande faktor. Ja, det är ju alltid så, när man ska skriva något så är det ju... Ja, journalistik går ut på mest att välja bort det man inte skriver om. Läsarna tror... alltså, då man tankar kring det, så tror jag att om man då jämför... Alltså man intervju med Helene Lööw som var väldigt lång, som inte är med här, så gör ju hon en jättestor poäng av att det finns en så här central, bortsett från att kanske antisemitismen då som idégrund utgör en skillnad, så finns det egentligen en radikalt annorlunda aspekt av den typen av media som finns idag, och det är ju den ökade möjligheten till interaktion med sina läsare. Förr så hade man liksom kämpat dem för att få in liksom folkets röst på insändarsidorna. Det var jätteviktigt liksom. Men nu har du kommentarsfälten som blir som en slags, ja, men en plats för människor då med de här idéerna att få liksom ösa på fritt utifrån deras perspektiv. Och med det kommer ju då förstås många gånger väldigt vulgära saker och öppen rasism och så vidare. Men det är för att det ligger i botten där. Så jag tror ju att läsarna spelar väldigt stor roll, och läsarna är en viktig faktor utifrån perspektivet också att de här medierna också utger sig för att vara någons röst. Det är verkligen idén om att nästan alla där ute egentligen, bara de liksom upptäcker oss eller på något sätt frigör sig från PK-medias liksom hjärntvätt, så kommer alla tycka som vi. För vi står ju för någonting som är genuint, sant och objektivt, som ju alla politiska rörelser gör med sitt perspektiv. Så den spelar ju också roll där. Om man inte har någon kontakt med sina läsare, kan man då på allvar hävda att man är folkets sanna röst? Det är ju helt centralt för att kunna argumentera för sig själv att man har ett existensberättigande. Kristoffer, jag tänker, du har ju pratat med några av dem som driver de här sajterna. Vad är dina intryck i hur de ser på sin egen roll och vad de ser att de själva tillhör och så vidare? Ja, det viktigaste är väl att det finns en väldigt stor skillnad mellan de olika aktörerna. Alltså det är lätt att tala om det som en enhetlig grupp, men du gjorde en bra poäng i början tycker jag med att tala om att det här är liksom inget enhetligt fenomen, utan de jag har pratat med kommer in i det här med ganska olika bakgrunder, ganska väldigt olika ideologiska motiv och även vad de vill uppnå med det de gör. Det är inte alltid samma sak heller. Så det finns väldigt stora skillnader. Vissa är väldigt ideologiska, långt ute på högerkanten. Andra är egentligen mest kritiska kanske till hur debatten har förts i svenska medier och är arga på det och vill förändra den biten. Så att det finns, de bakomliggande syftena varierar ganska mycket. Det är väl det första intrycket. Det här är bara ett första spadtag som jag har gjort. Det behövs ju väldigt mycket mer forskning kring detta, men det är den viktigaste observationen som jag har gjort. Vi behöver lägga mer krut på att beskriva skillnaderna mellan de olika aktörerna inom den här klustret, den här sfären. Ja,
Daniel som Lisa. Ja, men bara så att man, man, man kanske inte har läst artiklarna och så har man kanske inte läst din forskning, så kan det vara värt att veta att det är lite olika urval också. Alltså, några av dem som du har pratat med har ju vi inte valt med. Utan vi har ju, och du har ju tittat på en form av retorik egentligen som de för, alltså en invandrings, vad kallar invandringskritisk så. Och det kan du ju från vårat perspektiv ha utan att nödvändigtvis ingå en ideologisk sfär som vi tittar på. Så det är bara värt att ha med sig i bakhuvudet när, det, så, när man försöker resonera kring vem som har sagt vad och hur de ser på sig själva. Så det finns ju aktörer som knyter an till samma typ av retorik men som nödvändigtvis inte ser sig själva alls som en del av den här politiska miljön. Mm. Lisa? Någonting som jag undrar om ni ska följa upp eller om ni, vad du har för tankar om det, det är ju den psykologiska aspekten hos de här personerna som både driver propagandasajter och konsumerar dem. Det faktum att det till exempel, och det visar ju forskningen sedan länge, att det är oerhört svårt att bemöta starka känslor med fakta. Alltså ett uttalande som att alla invandrare kommer hit och tar våra jobb kommer alltid få större gehör än torr statistik om arbetslöshet. Så vet vi att det är. Men jag tänker på sånt att alla såna här för oss i medierna ganska uppenbara lögner och felaktigheter. Mm. Som att till exempel aldrig skulle ha skrivits om hedersvåld eller hedersmord. Man kan bara gå in i vilket pressarkiv som helst och söka efter det. Hur kommer det sig att propagandisterna fortsätter att vara så psykologiskt immuna mot fakta, tror du? Jag tror att det är, jag tror att det handlar om ideologi i grunden. Alltså en ideologi ger dig en lins på hur du ser världen. Och du har ju då en tendens att filtrera information utifrån den linsen. Och det är ju ingenting som är unikt för högerpopulister eller högerextremister egentligen. Du kan ju, jag slår vad om att även om liksom Aftonbladet kör en serie om klassskillnader i Sverige så kommer en vänstermänniska sitta och säga fan, alltså de skriver aldrig om klassskillnader. För det gör inte de liberala medierna. Alltså så här, för att man det bygger in egentligen inte, alltså ens uppfattning om verkligheten bygger ju snarare på någon slags ramverk än det du alltid tar in i varje sekund. Du skulle bli helt förvirrad som människa om du liksom omvärderar din verklighet för varje nytt intryck. Det går inte, utan du, alla har ju någon form av så här idé om hur saker hänger ihop. Och den här rörelsen och politiska miljön erbjuder ett sånt sätt att få saker att hänga ihop. Precis som alla andra ideologier. Och det var ju det min poäng, att det är det vi måste förstå det som. Vi måste förstå det utifrån det. Inte så här, oj vad konstiga de är, utan vad logiska de är utifrån det som de faktiskt sysslar med. Mm. Jag tror också att utifrån ett journalistiskt perspektiv, om man tittar på det, så känns den här typen av, om vi nu kallar det journalistik eller propaganda, det är väldigt mycket så som journalistiken också såg ut i sin barndom. Man startade i grunden tidningar för att man har ett intresse av att beskriva världen på ett särskilt sätt och som stämmer överens med ens egna uppfattningar. Också liberala medier gjorde det en gång i tiden, så att säga, när de startade. Sen utvecklas ju journalistiken till att göra ett ganska kraftfullt påstående att man söker sanningen. Det är då idén om den objektiva journalistiken kommer upp, där man tydligt då sätter själva frågeställningen i mitten och sen belyser man den här utifrån olika synvinklar och ger därför läsaren fler perspektiv för att själv bedöma. Just den konstarten tycker jag skulle behöva ganska kraftig renässans i liksom städade medier idag. Därför att jag blev väldigt influerad när jag läste, jag har skällt till det nu eftersom jag började på Sveriges Television, så jag tog mig igenom Åke Ortmarks 800-sidiga memoarer. Som ju ändå i grunden för, de blev ju mest kända för skjutjärnsjournalistiken, att man började fråga systematiskt egentligen politiker på ett sätt som politiker inte var vana vid. Men det de var besatta av var faktiskt att starta en typ av nästan vetenskaplig attack på journalistiken, där man tydligt tar läsaren i handen och visar olika perspektiv runt en fråga i akt och mening och söka sanningen. Och den journalistiken skulle jag säga med broadcast genombrott och sådär har fått stå tillbaka för en slags he-said journalistik, där du tar in två olika opponenter, så att alldeles för många redaktioner idag ställer sig inte frågan, är det här sant? Kan vi gå till forskningen i det här? Vilka olika perspektiv finns på det? Utan den första frågan man ställer sig på en redaktion är, vem tycker tvärtom? Och sen så ställer man de här två mot varandra.
Och det är, tycker jag, en olat bland journalistiken som den här typen av krafter som vi nu har sett gynnas av. Så ska journalistiken liksom hävda sig emot det här, så är det nog back to basics och tillbaks till den objektiva metod. Därför att ibland blandas det där ihop med att vad journalisten själv har för åsikter eller sympatier. Det kan möjligen vara en fråga om transparens att veta det, men journalistik är i grunden en metod. Och det tror jag är den bästa så att säga, motkraften mot det man ser här. Mm. Lisa, du har ju skrivit om extremhögern ute i Europa i din bok Europas skam, rasister på frammarsch. Är det här alltså nätmiljön, är det någonting som är enbart ett fenomen i Sverige, eller kan man se liknande tendenser ute i Europa? Ja, definitivt liknande. Mm. Men man kan väl bara helt kortfattat säga så här. Ingen blir ju rasist i sitt eget land. Och vi kanske inte riktigt förstår det, men om man tittar på Sverige utifrån så anses ju vi ha liksom en ovanligt stark och utvecklad extremhöger och främlingsfientlig rörelse. Vi är liksom föremål för universitetsstudier på universitet i hela Europa, och så är det. Så vi är faktiskt ledande, om man nu ska använda det uttrycket, också på den här fronten. Och det hänger ju förstås samman också med Sverige som IT-nation, att vi generellt har varit väldigt tidigt med smartphone och medborgare ute på internet och läser interaktion och så vidare. Men ja, det ser liknande ut, även om vi ligger i topp. Det man kan säga det är ju att många av dagens politiska högerextrema partier har ju fått sin start på internet idag. Jag tycker det är väldigt intressant att titta på till exempel nyfascistiska Jobbik i Ungern. Det är alltså ett parti som grundades av unga människor i universitetsmiljö när ingen av de andra etablerade partierna i Ungern ens hade någon närvaro på internet. Inga egna hemsidor, ingen aktivitet, sociala medier, ingenting. Så fältet var liksom helt öppet för Jobbik, som kunde starta ungdomssajter, Facebook-konton och så vidare, göra digital revolution, och är nu idag, vad är det nu? Det är bara lite mer 10 år efter grundandet, det absolut största partiet bland unga människor i Ungern. Så att man får inte heller, tycker jag, glömma, även om den här artikelserien är oerhört bra att titta just på internet, att det hänger ju också ihop väldigt starkt med den fysiska politiska verkligheten. De ger varandra skjuts, de använder de här nätaktivisterna som en slags eldunderstöd i kampen om rösterna. Och sättet de får ut idéer som tidigare var oerhört radikala och marginaliserade gör ju också mycket lättare för så kallat vanligt folk att rösta på partier som Sverigedemokraterna. Om man tänker något som stod på ett flygblad som 15 personer läste jämfört med en sajt med flera 100 000. Det är klart att det blir en tabubrytare, en enorm acceptans. Och man känner mycket mer att ja, det här är en samhällsströmning. Det är inte en liten extrem grupp som tycker så här. Mm. Jan Helin, du pratade ju om att dessa sajter har påverkat dig till viss del i din roll som publicist. Skulle du vilja utveckla det? Alltså, hur såg det ut exempelvis under tid på Aftonbladet? Jag tror att jag försöker liksom vara öppen med att det kan påverka i den här typen av liksom konkret beslut som jag tog i det läget. Men på det stora hela så vill jag liksom värja mig emot det. Men jag tror att det har att göra med, alltså publicistik handlar ju om att förhålla sig till, du förhåller dig till en verklighet, du interagerar ju liksom i en verklighet, och det här är ostridigt en verklighet. Och att låtsas om som den inte finns eller inte påverkar journalistiken, menar jag, det är lögnaktigt. Däremot så är det olyckligt om det skulle vara på det sättet, därför att jag tror aldrig att pressetiken har varit viktigare än nu, av det skälet att Alltså idén med pressetik är att liksom yttrandefriheten ska ligga här ute. Lagen för yttrandefrihet ska ligga så långt ute bara går. Sättet att säkra det är att ha en pressetik i mitten som har en etisk syn på det offentliga, vad man får fram i offentligheten. Det har fungerat bra, kan man säga, att styra det. Men etiken är ju också mer rörlig och reagerar därför mer på omvärlden. Men det som har ändrats i grunden, det är ju att det är ju så att mängden av det som publiceras, så är det en mindre mängd än det som regleras av pressetik idag. Det är en helt ny situation där den stora mängden av det som är yttrandefriheten regleras inte alls av pressetik. Och då tror jag att man som publicist i vart fall måste tänka sig för väldigt, väldigt noga innan man börjar, till exempel som jag
gjorde i det där fallet resonerade på ett, alltså jag tog egentligen ett beslut som i och för sig då alla mediebolag tog samma beslut, men som jag egentligen inser strider mot pressetiken. Det var inte särskilt, det var genomtänkt, men jag kan säga att om det blir en norm, då har man på riktigt liksom låtit den här verkligheten påverkas. Jag tror att man måste mala den här frågeställningen väldigt mycket, men vara öppen med, inte bara göra enkelt för sig och säga nej, vi påverkas inte alls, vi håller i pressetiken. Det är uppenbart för alla att det här glider, tror jag, att det förändras. Det ska också till viss del förändras, men då måste man vara väldigt tydlig med varför och på vilket sätt förändras det. Kristoffer, du nämnde ju att det finns vissa kunskapsluckor. Ser du ett samband mellan det? Alltså hur exempelvis journalistiken har förhållit sig till de här medierna? Tror du att det hänger ihop med att det finns kunskapsluckor? Eller? Alltså jag vet inte om kunskapsluckorna orsakar detta, men det vi kan säga är att vi vet inte riktigt i vilken utsträckning det påverkar. Och det är det jag själv försöker göra i min forskning. Jag tittar på... Och här måste man ju definiera vilka aspekter som är relevanta. Jag tittade på det utifrån ett medieforskarperspektiv. Jag är intresserad av det offentliga samtalet. Hur fungerar det? Är de medier som finns bra? Understödjer de ett bra samtal? Jag jobbar lite grann med definitioner som i vilken mån är sådana här alternativmedier antisystemiska? På vilket sätt har de potentialen att rucka det systemet som redan existerar? Men för att vi ska kunna förstå det så måste vi göra internationella jämförelser. För att det blir alltid lite problematiskt när vi harvar runt och pratar om Sverige och hur det ser ut här om vi inte har en relevant jämförelsepunkt och tittar på andra länder. Så jag har ju åkt runt på mycket konferenser utomlands, pratat med många kollegor i andra länder. De är ju, som du var inne på också, väldigt fascinerade över hur det ser ut i Sverige. Särskilt vad det gäller alternativmediescenen som har fått otroligt mycket mer utrymme och plats i debatten jämfört med andra länder. Många har resonerat om varför det är så. Jag pratade med en slovakisk forskare som gjorde en iakttagelse. Han sa att ja, men hemma hos oss, där sköts debatten med väldigt högt i tak på tidningarnas hemsidor. Man har inte moderering på samma sätt för man vill ha kvar trafiken. Man är rädd för att det ska skapas alternativa sidor utanför som drar trafiken ifrån de etablerade medierna. Så man har lite olika sätt att hantera det i olika länder. Men vi måste börja titta på varför är Sverige ett land där detta fenomenet kanske tydligast idag utkristalliseras och där den här utvecklingen syns så tydligt. Va? Så där ser vi en kunskapslucka och om vi börjar undersöka det, då kan vi också börja förstå frågan om hur detta påverkar det offentliga samtalet i en större demokratisk bemärkelse. Mm. Får jag bara fråga dig, kan det på något sätt hänga ihop med att Sverige har en lång tidningstradition så att vad man gör om man har den här typen av intressen eller vill beskriva världen på det här sättet, då startar man numera en sajt, men ändå någon slags tidningstänk. Finns det en koppling däremellan? Ja, du menar att det ligger liksom i den svenska demokratiska traditionen. Precis. Egentligen? Ja, det kan du mycket väl göra. Jag vill bara tillägga att det är ju ganska tydligt också att de europeiska länder där man har ett starkt pressetiskt system så har det ju varit mycket mer ansvarstagande bland publicister vad gäller att till exempel stänga kommentarsfälten när det har blivit 90-95% hat, hot, sexistisk övertramp och liknande. Man har haft en sån tydligare diskussion, medan i länder som inte har en stark pressetik, då kan det precis vara som Kristoffer säger, att där har man istället tagit mer affärsmässiga än etiska hänsyn. Man har tänkt, har vi verkligen råd att förlora det här? Skitsamma om våra läsare utsätts för rasistisk och sexistiska angrepp. Vi liksom upplåter våra tidningar som anslagstavla för hatet av kommersiella skäl. Så det är också intressant att titta på vår starka pressetiska tradition. Mm. Jag tänker den här frågan ställer jag lite både till dig Daniel och till Jan, för din tes och Expos tes Daniel är att extremhögern har påverkat opinionen på olika sätt och däribland har det skett en förändring i attityden om hur viktigt det är att liksom tala om etnicitet och så vidare. Vad tror ni gör att det är mer relevant idag att prata om etnicitet än vad det var tidigare? Vad är det som har hänt liksom de senare åren kanske? Ja, nej, men det är ju, ja, men delvis hänger det ihop med en politisk utveckling. Alltså, det är väl lite som Jan säger, media är ju inte liksom
helt bara någon egen liten bubbla, utan den ska skriva om det som uppfattas som, det man uppfattar som relevant för läsarna. Och det där begreppet är ju, relevansbegreppet är ju väldigt lurigt. Alltså i någon slags teori, om det vore det enda man utgick ifrån vad som är relevant, då kan ju allt bli relevant. Så det regleras ju med en massa andra principer, alltså som har att göra med att man inte vill i onödan spä på fördomar. Därför ska vi inte liksom skriva ut etnisk bakgrund om det inte är relevant för situationen. Så någonstans, så, om man ska vara det korta svaret, är ju att vi har fått en politisk diskussion i Sverige där det läggs större vikt vid förståelsen av människors agerande utifrån deras etnicitet. Alltså om vi ska förstå varför det sker våldtäkter på en festival, då är det viktigt, tycker fler och fler, att vi skriver om de har, om de är ensamkommande flyktingbarn eller inte. Att det blir en förklaringsmodell som så att säga, för läsaren ger någon slags ytterligare information som gör det här. Ja, men då förstår jag. Ja, det var ensamkommande flyktingbarn. Det intressanta är vad som ligger i den förståelsen. För den idén bygger ju på att det är relevant i sig att förstå deras agerande just utifrån att de är från Afghanistan eller att de är invandrare. Och för att det på något sätt skulle vara per definitionen en utgång, någonting som är avgörande för deras agerande generellt. Medan det förstås finns en rad andra faktorer som spelar roll varför människor gör saker än bara var de kommer ifrån. Men just nu har det blivit mer relevant. Och det hänger väl ihop med den politiska utveckling som man skulle kunna ägna ett helt seminarium åt också. Problemet, bara för att återknyta till det som är min punkt, är att man har svårt att förstå, tycker jag, i den traditionella journalistiken, att det som är relevant har också någon form av politisk laddning. Och man behöver kanske fundera på vad den politiska laddningen är och vad det innebär att man börjar förhålla sig till den. Det tycker jag att man inte gör, utan man har på något sätt accepterat föreställningen om att det är per definition någon slags objektiv sanning som är nödvändig att få ut och ingenting mer med det. Ja, jag tror det är definitivt så att det här hänger ihop med en politisk diskurs. Det är bara att ta nu i Almedalen. Varenda tal, varenda politiska parti är besatta av att beskriva svenskhet och Sverige på olika sätt naturligtvis. Men det kommer ju av naturligtvis den utveckling som Sverigedemokraterna har liksom flyttat den politiska diskursen till. Och då försöker man så att säga återerövra svenskheten från sina olika politiska perspektiv väldigt tydligt. Och det är klart att det märks i också i journalistiken. Konstigt vore annars och felaktigt vore annars. När det kommer till just etnicitet sen, så blir ju det som en följdeffekt av det där. Politiska krafter som vill förklara i stort sett varje problem i samhället med etnicitet. Man vill ge bilden av att vi skulle inte ha problem med våldtäkter på festivaler om det vore så att vi alla var svenskar. Så det är ju det egentliga grundbudskapet man vill föra ut. Och så gör man det lite mer eller mindre liksom krypterat. Men det är det man säger, det är en rasistisk liksom betraktelse av världen, en rasistisk förståelse av världen helt enkelt. Och det är ju därför som, det är därför jag igen bara tjatar om pressetiken. Det är ju skälet till att pressetiken existerar. För att du inte ska så att säga generalisera runt folkgrupper, etnicitet, kring enskilda händelser. Det är ju själva grundskälet till att pressetiken säger var försiktig vid angivandet av etnicitet. Därför att maler ut på det hela tiden, så till slut, det är ju så propaganda fungerar, till slut blir det en sanning. Om vi inte skulle ha afghaner i det här landet, så skulle vi heller inte ha våldtäkter. Det är ju grunden det. Sen har Sverigedemokraterna utvecklat en mycket mer avancerad politisk retorik idag, men i grunden är det ett och samma budskap som man säger hela tiden. Och därför menar jag att det är särskilt viktigt att vara pass på det där. Men man kan ju också se att men ett land som gubevars har sina problem med rasism, som i USA. Det är också i grunden ett invandrarland. Där har det alltid varit fullständigt självklart att ange etnicitet vid nästan allting. Så man har liksom avladdat hela liksom begreppet. Det spelar ingen roll i vilket sammanhang, så är man Caucasian eller African American eller vad man nu har för liksom. Därför att det är ju en amerikansk liksom förståelse av världen, att man har kommit från hela världen. Och så ser det ju inte ut hos oss. Så det hamnar ju i en helt annan kontext. Och därför tycker jag att
man måste förstå att pressetiken handlar i, alltså politisk korrekthet är ett sånt där liksom laddat begrepp som försöker flytta en värdegrund egentligen, och det måste man förmå sig igenom, och man måste förmå skildra det, tror jag, om man inte ska på riktigt låta värdegrunderna glida så att det blir riktigt obehagligt. Mm. Lisa och sen Kristoffer, innan vi avrundar lite för frågor och sånt, men Lisa, Daniel nämnde ju förut i sin presentation att det här är lite av männens värld, och du har ju skrivit tidigare bland annat om kvinnor inom extremhögern. Så för att försöka koka ner det, varför tror du att just det här är liksom männens värld? Ja, alltså extrema och radikala rörelser är mansdominerade, oavsett om det handlar om höger, vänster eller islamismen. Så är det av tradition, men det håller på att ändras. Det jag tycker är intressant, kanske just med de här sajterna, är ju att man har ju ständigt udden riktad mot kvinnoförtrycket i radikal islamism. Men man är själv en otroligt mansdominerad rörelse som verkar ha jättesvårt att släppa fram kvinnliga röster, kvinnliga journalister, kvinnliga tyckare. Den kontrasten är ju ganska spännande att se på. Extremhögern är ju traditionellt väldigt konservativ. När jag intervjuat kvinnliga avhoppare så har de ju pratat om det, att de i smyg fick skriva männens artiklar, och så fick männen sätta sitt namn på det till exempel, för det passar inte riktigt med en kvinnlig byline. Så det är lite fascinerande att se faktiskt. Mm. Inte minst eftersom i de rena partierna så har man ju tvärtom kommit på ett mycket effektivt sätt att locka till sig kvinnliga väljare, och det är ju att sätta karismatiska kvinnor som Marine Le Pen i franska Front National som galjonsfigurer för partiet. Mm. Så att man får se lite varför medierna hänger efter helt enkelt. Mm. Sen det kommer ändras. Det är ett spännande område i alla fall. Mm. Verkligen. Kristoffer, näst sista frågan. Men om du kan lite så kortfattat utifrån de liksom det du har skrivit tidigare och forskat på, lite så kortfattat, vad är viktigt att veta om dessa sajter? Vad tycker du att folk ska ta med sig? En sak som jag tror många missuppfattar, det är det här med begreppet alternativmedia som du också var inne på. Att om man använder det ordet så ser man dem som någon slags utbytbart alternativ. När man pratar med företrädare för de här så är det inte så de ser sig själv, utan det är mer en slags påhängs med en komplementmedia. Man förutsätter att det finns en fungerande infrastruktur som levererar nyheter, men den är lite skev, alltså så kliver man själv in och korrigerar den bilden. Alltså lite som du var inne på också här, att man ger en extra förklaring till det som står. Så det tycker jag det är en viktig insikt i alla fall som jag har gjort i mitt arbete. Det ser man också på i hur de skriver sina texter. Man utgår väldigt ofta ifrån texter som står i traditionella medier, och sen så förhåller man sig till det materialet. Va? Så att det alternativ ska tolkas som komplement snarare än liksom som någon som gör anspråk på att putta bort det gamla och komma med något nytt. Va? Ja, det är väl en viktig sak. Jag lämnar det. Och det här är en fråga till er alla. Vi kan börja med Lisa, men ganska stor fråga. Men hur tror ni framtiden ser ut för dessa sajter? Hur tror ni att det kommer se ut? Ja, det beror på om man tittar liksom 5 år, 10 år framåt i tiden. Det intressanta är, som många politiska kommentatorer har skrivit nu under Almedalsveckan, att Jimmy Åkessons åsikter framstår ju plötsligt som tama och rent av överflödiga, eftersom många andra partiledare har anammat samma retorik och samma innehåll. Så då är ju frågan, vi har ju sett en liknande förskjutning nu på svenska ledarsidor mot en mer främlingsfientlig hållning. Det har skrivits mycket om det. Man har analyserat den så kallade vändningen som skedde liksom hösten 2015 framförallt. Inte minst på liberala och borgerliga ledarsidor. Så frågan är att om den utvecklingen fortsätter, kommer de etablerade medierna fortsätta liksom att ta tillbaka sina läsare som lockades av de radikala medierna, precis som har skett i partierna? Eller kommer det att pusha de här sajterna och nyhetstidningarna då på nätet att bli ännu mer radikala, bli ännu mer extrema för att behålla liksom sin edgy udd? För det ser man, det är det värsta som kan hända de här partierna, oavsett vilket land man tittar på i Europa, att folk säger, nu låter de precis som de vanliga partierna, det är ingen skillnad. Så fort de fick si och så antal röster så har de anpassat sig igen till,
till mainstream. Och nu har de tappat sin udd, de har tappat sin edge och så vidare. Så att det blir intressant att se om samma kritik kommer komma till de här sajterna och vad de i så fall gör. Ja, jag tror ju om man börjar att sajterna i framtiden, om hur det ser ut, om de kommer finnas, det beror på helt enkelt hur vi bred menar, hur nationalismen, om det blir en stark politisk kraft, så kommer de här sajterna att konsolidera en del och några kommer att etablera sig. Och de som ligger allra längst ut i extrema ideologier, de kommer ju naturligtvis också att finnas kvar. Men jag tror att skulle jag säga någonting om framtiden, så att om den starka nationalistiska ström som går genom hela Europa och så där förblir, så kommer man nog se en konsolidering av några av de här, och den kommer att bli en publicistisk verklighet, så att säga. Och om jag får uttala en förhoppning, så hoppas jag då att medier som sådana som jag själv har jobbat i och företräder, att effekten det får på dem är en professionalisering av journalistiken och en fördjupning av journalistikens metod, för att bli en distinkt kraft emot den här politiserade formen av journalistik som vi i grunden pratar om här. Jag tror att de som ligger längst ut i ytterligheten kommer ju såklart fortsätta göra det. Men jag håller med det du säger. Det kommer nog bli att vissa blir liksom etablerade inslag i det offentliga samtalet i Sverige så småningom. Ja, nej, men det är ju ett tänkbart scenario. Sen om man bara tittar rent strukturellt, så är det ju väldigt många aktörer som kommer. Och det är klart, skulle jag befunnit mig där, så hade jag någonstans också funderat på hur ser nästa steg ut, alltså en professionalisering av detta. Det är ju uppenbart så att det finns en marknad, men att av allt att döma så är det fortfarande svårt att på riktigt ta ut de eventuella pengar som skulle kunna finnas där. Och då finns ju en tendens, är ju till exempel Nyheter Idag, som vi ändå skriver in i den här liksom granskningen, men som verkligen befinner sig i ett slags gränsland, som snarare är där för att kapitalisera på en diskurs som liksom sprids, som är väldigt mycket energi i. Så det är ju, det kan ju tänkas att det dyker upp lite olika format, och som en försök att liksom professionalisera detta, och ett tänkbart scenario är att en eller två lyckas med det. Det stora intressanta fenomenet i detta, att pengarna finns ju egentligen knutet till Sverigedemokraterna. Där finns ju pengar för att kunna etablera någonting på riktigt, men det försöket har ju då parallellt med den här utvecklingen gång på gång misslyckats. Så att det här skulle ju kunna ha ägts egentligen av Sverigedemokraterna. Hela den här liksom byggt en riktigt bra struktur för detta som har funkat, men det är lite också deras misslyckande med det projektet som har skapat ett utrymme för massa andra aktörer att driva på detta på egen hand. Så att det är en professionalisering, en möjlig tendens att någon tar en roll som då försöker kanske kliva ifrån det som man får mest kritik för idag. Likna traditionell journalistik kanske lite mer och bli lite mer rumsren. Jag vet inte om de aktörer som finns nu är det rätt forum eller liksom rätt format för det, men någon sån aktör skulle mycket väl kunna kliva in. Och som sagt, samtidigt kommer ju då i botten av detta samma idé hela tiden finnas och samma överlappning, för det är också en sak som vi inte riktigt har pratat om, men det är också en otrolig överlappning mellan, även om de befinner sig i olika ideologiska spektran, så är ju överlappningen mycket större än vad man kanske först anar. Alltså det är inte så noga med de här fikon liksom mässiga små definitionerna av var man befinner sig, utan man ser sig i väldigt stor grad som någonting som flyter ihop. En del tål ju inte varandra, men andra samverkar bra. Så det är ju den entreprenör, liksom politiska entreprenör som lyckas bäst här, har ju absolut en möjlighet att kunna tjäna pengar på och etablera ett varumärke som kan leva under längre tid. Mm. Lisa Hansen, Kristoffer. Fråga till Daniel som har granskat de här sajterna nu. Visst är det så att några av dem har försökt sig på betalvägg, men det har inte gått så bra? Nej, det kommer vi komma till. Det blir en av de andra sakerna vi kommer titta på hur ekonomin ser ut. Men man kan väl säga i stora drag är att du blir ju inte Jan Stenbeck på det här, så att säga. Du blir inte mångmiljonär på detta, men det går om du är smart tjäna lite pengar, men det är fortfarande lite för lite pengar för att kunna bygga stora professionella redaktioner som liksom jobbar med detta varje dag och få en kontinuitet i det.
Men så det görs hela tiden nya försök, och de är ju precis som resten av media så här, hur ska vi göra det här liksom. Kristoffer. Bara kort kommentar till det här med att de inte bryr sig om skillnader i näringen. De jag har pratat med tycker att det är väldigt viktigt att definiera sig själva i förhållande till andra med de här nyanserna. Ja, man definierar sig i förhållande till varandra, och förstås också för att man försöker liksom ta en position. Men på personbasis kan ju vi se att att det finns ett väldigt stort liksom rörelse emellan de här sajterna. Du kan vara reporter på flera sajter som faktiskt syns emellan. Ta de aktörer som dyker upp på tidningen Nya Tider, som ju utan tvekan och där det finns en antisemitism närvarande till exempel, som samtidigt skulle kunna vara i en tidning där man säger att antisemitism är jättedåligt för det står muslimer för. Alltså så där, man har svårt att, varje tidning har förstås sin profil, men då får man liksom lite anpassa sig efter den. Så det rörelsen finns. Och så finns det ju förstås en konkurrens också som gör att man liksom inte vill ha med andra att göra, för det är inte vi och det är inte våran profil liksom. Okej, ska vi köra frågor?